Hej och hallå och välkommen till skogen. Ja men då så, då har vi fått vår nya braskamin installerad. Den här kommer ju bli toppen. Men det återstår ju ett moment innan vi får börja elda i den här. Och det är att den här installationen ska bli godkänd av sotningsväsendet. Och då har jag ett litet bekymmer. Rökröret som går in där i murstocken. Det ligger ungefär 200 ifrån brännbart material. Och det är alldeles för nära. Reglerna säger att avstånd till brännbart material ska vara 500 mm. Och då finns det ju lite tricks man kan göra. Bland annat så fick vi med en kalciumsilikatplatta som är 50 mm tjock. Den är 1000 x 1200 mm. Och den ser ut så här. Och du förstår ju. Sätta upp den här i taket. Det skulle inte bli så snyggt. Men då har jag en annan idé. Det finns värmesköldar till rökrör. Främst för vedeldade bastu. Den består av en böjd plåt som man då snäpper fast på rökröret. Nu finns de där bara i väldigt långa längder. Det finns inte någon som passar till mitt rökrör. Så att det finns liksom inte att köpa. Så man måste liksom beställa det här från en plåtslagare. Skräddarsytt. Så då tänkte jag göra en egen sån. Så. Då har jag en plåtbit här. Nu har jag diskuterat det här med sotan och om jag gör enligt hans beskrivning så kommer det här att bli godkänt. Jag har min plåt. Den här är 1,25 tjock millimeter. Jag har klippt till en mall. Tanken är att jag ska klippa till den här plåten utifrån den här mallen som jag har gjort. Sen så ska jag sätta i den här i en rund vals och valsa den då med ungefär radie 120. Då kommer den att passa den där yttre ringen där uppe på murstocken. Och då kommer den att sitta, om jag ska förklara, då kommer den att sitta sådär. Som en keps över rökröret. Och så gör jag en fästanordning så jag kan fästa den då i det här 150 mm röret. Och i och med att jag har den här plåten sitter ovanför rökröret. Då har jag halverat de här 500 mm till 250 mm. Men det räcker i alla fall inte i vårat fall. För vi har ju närmare ändå. Vi har ju bara 200 upp till tak. Så då kommer jag även att komplettera med att sätta en plåt. Som jag kommer måla svart. Som kommer sitta här uppe i taket. Och den sätter jag då med 30 mm distans ifrån trätaket. Så med hjälp av den här värmeskölden och den där plåten som kommer sitta upp mot taket. Då kommer jag att klara mina krav på avstånd till brännbart material. Reglerna säger att temperaturen mot brännbart material får inte överstiga 85 grader när man eldar för fullt i kaminen. Tanken nu är att jag ska ta min mall och min plåt och så ska jag rita av den här mallen på plåten. Klippa till den här. Jag har gjort den med en liten lätt rundad kant här i framänden. Så får man ett snyggt avslut. Så då ska jag rita på det här. Klippa ut den här. Nu är den här ganska tjock. Den är 1,25. Men det ska nog gå bra att klippa. Och sen ska jag ta med den här plåten ner till en kompis som jag har. Och han har en rundvals. Så då ska vi valsa den där plåten med radie 120 så han får den där formen. Och så kommer jag göra en fästanordning då till rökröret på 150 mm rökröret. Så jag kan montera på den här. Där har jag mitt streck. Ska jag bara försöka klippa ut det där så rakt och fint det går. Och så ska vi ta in den där i valsen.
Sådär, nu har jag klippt till den här plåten. Det var lite krångligt att få till den här lilla lätta radien här, men jag tycker jag fick till den ganska bra. Det får duga. Nu ska vi prova att valsa den här då, till ungefär radie 100. Den ska ju sitta ovanför det här 150 mm rökröret då. Så den här ska ju vara ungefär som ett 200 rör. I en lätt halvmåne ovanför. Det här bandet som jag klippte till, det ska ju valsas då till 150. Så det här ska ju då vara fastsättningsanordningen till rökröret. Så det jag tänker, det är att jag, när den här då är valsad runt till 150, så ska jag böja upp den här fläbben här 90 grader till den höjd som jag vill ha den ovanför rökröret. Och så ska jag knäcka den här 90 grader igen. Och så ska jag sätta fast då plåten med en skruv, tänker jag. Så det är tanken. Så nästa steg det blir att ta ner de här plåtarna till kompisen som har en vals. Och så ska vi prova valsa. Jag tror ju att den här plåten är ju lackad med någon värmetålig färg. Och det här kommer ju flagna när vi valsar den. Men jag får väl köpa en burk med värmetålig svart färg och måla de här sen. Så. Då är det valsning på tur. Ja men sådär, då har jag mina två plåtar valsade. Den här är ju valsad till radie 100, diameter 200. Och det här är ju fästanordning då runt själva 150 mm rökröret. Det blir väldigt bra. Det jag ska göra med den här nu, det är att jag ska böja den här 90 grader. Ett bekymmer som man kan få om man har en skarp kant på det här viset, det är ju att den kan spricka när man ska försöka böja den. Så det jag tänker göra, det är att jag ska fila det här hörnet. De här hörna. Jag ska fila de här hörna runda så jag får en radie på de här. Då tror jag att jag undviker att det spricker när jag böjer upp den här. Så jag ska gå bort till containern där jag har mitt skruvstäd och lite verktyg. Så ska vi prova att fila den här och böja den 90 grader. Sen så ska ju den här övre delen också böjas 90 grader. Och de ska ju då sättas fast på det här viset. Vi går bort och provar för att se hur det blir.
Ja men sådär, det har hänt lite grejer här som inte, allting blev inte med på film. Men det som jag har gjort, det är att jag fixar ordning den här fästanordning då för värmeskölden. Jag har bockat till den här 90 grader. Så att man ska kunna fästa upp skölden här på. Med det avstånd som jag vill ha från rökröret. Värmeskölden ser ut så där. Och det här har jag lackat nu med värmetålig sprayfärg så det ska klara temperaturen där uppe. Och det som jag har gjort mer, det är att jag har klippt till en plåt som ska sitta upp i taket. Den ser ut så här. Den är också målad med värmetålig sprayfärg. Det som återstår med den här plåten, det är att jag ska borra 4 stycken hål, ett i vardera hörn. Och sen ska den där monteras upp i taket med distanser. Och då hittar jag såna här liggandes. Det här är egentligen gängan till kalmskruvar. Och de här är exakt 30 mm. Och sen har de ju en liten bredare klack här, så då tänker jag att plåten får lite bättre stöd underifrån så. Sen ska jag skruva upp dem med den här typen av skruv som har en liten plattare, bredare skalle. Nu är ju de här blanka, men jag får väl dutta på lite färg så det inte syns så bra uppe där. Så det är egentligen det som återstår. Jag ska borra hål den här plåten, montera upp den, montera ihop fästet med värmeskölden och montera upp det på rökröret. För om några dagar så kommer sotan och då hoppas jag att installationen och min variant av värmeskydd blir godkänt.
Ja men sådär blev det då. Nu är plåten uppskruvad upp i taket med 30 mm distanser. Värmeskölden är ditsatt. Så nu har jag med hjälp av värmeskölden minskat de här 500 mm till 250 mm. Och med hjälp av plåten i taket så har jag tagit bort ytterligare 250 mm. Så nu bör det inte bli mer än 85 grader mellan plåten och trätaket. Om några dagar så kommer sotan och jag hoppas verkligen att den här installationen blir godkänd så att vi får börja elda i den. Jag tänkte jag skulle försöka filma lite grann när han är här så får vi höra vad han tycker om han nu vill vara med på film. Så ja, vi väntar. Får se vad sotan säger. Det är bra kabiner det här med den här värmekelitstenen. Mm. Bara värma upp rören. Ja. Men man monterar in den själv eller? Nej, det var Nordic Heating som Ja. kom hit. Men då, den där plåten då, värmeskölden, den kommer att göra. Ja, precis. Ja. Den här är jättemycket och så lyckan här. Ja. Är det så att man har tagit bort liksom de här 500 mm? Alltså 250 först och sen 250 till? Ja, nej men det är sådana beprövade och sånt att det, Ja. så det ska ju räcka med en halv meter, men här kanske det bara är 2-3 dess. Ja, precis. Då blir man rörlig perfekt att ha sådär. Ja. Då vill man ju ha 12 Pascal och redan nu kan jag upp på 12 eller 13-14. Mm. Ja men det här kommer att bli klockrent. Ja. Bra. Det var nog en bra investering. Ja. Ja. Det är skönt att ha ett sånt här som inte är
så man inte är elberoende. Ni kan ju laga mat och värma upp hela kåken med de här grejerna. Ja. Det är ju klockrent. Och sen när det kommer utifrån och in rakt in till brasan. Ja, det kommer bli väldigt skönt. Ja, precis. Ja, men vad bra. Då funkar det bra. Så fick du spisen sotad. Ja. Ja, Men tusen tack. Ja, Hej hej. Ja men sådär, då har vi äntligen fått våran braskamin godkänd ifrån sotaren. Så nu får vi börja elda i den. Han var mycket nöjd med installationen och min värmesköld och mitt värmeskydd upp mot taket. Han tyckte det blev mycket finare än att ha den där tjocka kalciumsilikatplattan. Han har även sotat våran vedspis. Så nu ska vi svärta den, tänkte vi, och göra den lite fin. Det tänkte jag kanske gör en egen film om det när jag underhåller vedspisen lite grann och svärtar upp den och gör den vacker och fin. Men ja, äntligen får vi börja elda i våran nya braskamin. Tycker att den här filmen har varit lärorik och intressant så får du gärna klicka på gilla-knappen, och vill du följa vårat liv och arbete här på Forsbäcksgården så får du gärna klicka på prenumerera-knappen. Jag skulle bli väldigt glad om du gjorde det. Men tusen tack för att ni har tittat på filmen så här långt, och jag hoppas vi ses i nästa film. Tack och hej!